för det, men vi har, precis som Kristoffer sa på repet, så har de blivit lite för bra musiker för det. The Shuffle, Grindcore och Tvåtakt. Och morspartiet. Och ett morspartiet, Breakdown. På 50 sekunder. Vi är en bunt 30 plus är fyllon, fyllde om Jonas då, som inte gör för mycket. Nej, jag vet inte. Det var den jävla festen. Nej, jag vet inte. Det är lördag. Hej!
Matti Alfred kommer. Det här är en emo-låt som jag skrev när min dåvarande flickvän inte kom på en spelning på Athena. Den är The Degenerated Generation. Okej, två låtar till. If this is hardcore, I'd rather be a drunk. Tack så mycket för ikväll. Det var kul med hardcore.